Välkomna ska ni vara till Eurotalk Weekend. Det är ju säsongens andra avsnitt, men mitt första. Jag var i Skottland förra veckan och glädjande nog så gick du och jag upp i delad serieledning direkt. En stark elva. Det var ganska jämnt. Men det var också en ganska lätt rad. Tyckte jag. Väldigt lätt. Det var väl ingen utdelning varken 10 eller 11. Betydligt svårare den här veckan. Vad hade du fel på förresten? Eh, jag hade fel på... Oj, nu måste jag tänka jag efter. Hade... Jo. Den här franska, Bordeaux, tog ett tidigt rött kort Exakt. och torskar. Och Freys Den övertidsmål hittade i 93 följer jag på. Eh, mot Geis Nej, mot eh, Falkenberg. Falkenberg. Just det, Geis hade Norby, Norby. Där hade jag singelkrysset. Det satte man ju. Ja, jag hade inte hur där. Det hade jag på en annan match, men jag satte också det. Okay. Eh, den här veckan har jag två singelcryss. Det, liksom, det är så givet i Italien, tycker jag. Mm. Med två stycken. Ska vi prata så här mycket på. varje gång vi leder? Så att vi liksom inleder varje... Alltså, jag känner att jag måste ta chansen. Man vet <laughs> inte hur många också. gånger man kommer leda den här säsongen. Det var ju tungt i fjol. Eh, men eh, ni vet ju hur Eurotalk Weekend går till. Vi eh, kretsar kring söndagens Europatipskupong. Och så snackar vi upp tre matcher lite mer än de andra. Eh, ingen fjäll idag, Han är också i Skottland. Jäklar, jäklar vad han är i Skottland. Ja, därför jag undrar om ni var där tillsammans. Följer man honom på Instagram så har man fått typ en helhetsbild av hur Glasgow. ser ut inifrån. Okej, är det en Nattvandring med filmer igen? Eller? Ja, det är Allt möjligt. Precis allt möjligt. Han är verkligen off för nån med sitt -flöde. Ja. Ja, det, det, det får man säga. Eh, hörni, eh, en rolig eh, Europatips-kupong den här veckan. Det sparkas ju igång fotboll i såväl Spanien som Italien samtidigt som Premier League redan är igång och allsvenskan står i full blom. Men vi börjar i England där Brighton ska hemma premiera mot Manchester United. United slog Leicester i premiären med 2-1 medan Brighton åkte på en solklar förlust borta mot eh, Watford. Eh, vi alla har med Uniteds 2 här. Brutom Christian då, som <laughs> går på singelkrysset. Men Christian Borell tippar ju enkelrader. Vi andra använder oss av systemet matematisk 96. Alltså, en helgardering, fem halvgarderingar och så har jag tvingat oss alla att spela minst ett singelkryss. Vi går i alla fall, du och jag, på mm. Manchester United. Mm. Vad tycker du om deras premiär? Eh, det finns två alltså, makroperspektiv, eller övergripande perspektiv. Att ta på Det ena är ju att, att det, de spelar hemma i en premiär utan att ha alla spelare på plats, som i ordinarie elva. De har en svår motståndare, som vinner komfortabelt, trots allt. 1-2-målet kom ju väldigt sent, så det var ju liksom, egentligen aldrig fara. på Det sättet. Så det är ju bra. Det är ju egentligen en, en, ett mästarlagssignum på ett sätt. Mm. Men eftersom vi har bär med oss en historia från föregående säsong så är det ju mer av samma. att United som i, i första tio minuter, en kvarten, när de minuterna, får aggressivt lyckas pressa ner eh, Leicester. Eh, så, så, tar så, så ser man ju mer, längre matchen lider att det är samma problem. De kan inte kontrollera matchbilden med bollen. utan De måste stå lågt. på en plan Jämför man med City, för att ta ett extremt exempel. så de kan Bara genom att flytta boll ser de till att, att motståndaren inte kommer åt dem. Och Summerar man det igen, så är det ju det sker det ju riktigt avgörande räddningar. Om vi behöver titta på mikrodelarna i, i matchen. Och då känner jag att det, det är ju mer av samma problem vi hade förra året. Det har dessutom adderat saker som under sommaren är mer Morini problem Han lyckades faktiskt under våren släta ut det här lite. Det trodde aldrig jag. Så där hade jag fel. Ska jag säga. Men det känns ju som att, att de går... Det är, det är ju en... Alltså, av vägvalen de gör så är det ganska många hela tiden som leder till en oundviklig eh, konfrontation där han kommer sluta måla in på ett eller annat sätt. Eller de behöver sälja stora spelare och då tror jag att klubben kommer välja spelarna för tränaren. Mm. Eh, på bas som kapten. Trött, eh, här, övergripande. Här, här ska ni se, er. jag är inte alls ovän med honom. Tydligt efteråt att det var faktiskt inte en så fortfarande... Alltså det, ja, det blev, det blev en, en, en symbolhandling som var ett. Tomt, det är en speciell situation med Paul Pogba. Eh, franska VM-guldmedaljören som eh, uppges ha hamnat i rejäl onåd här med Mourinho de senaste veckorna. Och idag, torsdag, så snackas det om att ja, men, en transfer ut från United kommer allt närmre. Och då ska man ju veta att eh, transferfönstret inför Premier league klubbarna är stängt. Hur eh, hårt slag skulle det vara för ett United att tappa Paul Pogba och inte kunna ersätta honom? Alltså, det är ett otroligt stort slag för dem. Um, inte för att Pogba fortsatt, Jag tycker han var ju väldigt bra mot Leicester i vissa delar men det är fortfarande inte den Pogba som det borde kunna vara. Liksom. Så det är, men de har inte den typen. Och i ett lag då som inte har sitt eget spel till den grad som andra lag har som i toppen så är de ju beroende av individuella prestationer. Och då är ju Pogba är en av de spelare som gör saker. Han, varenda match förra året hade han en del, del med i, i situationer som blir mål även när han var som sämst. Under våras här. Så det är ett jättehårt slag. Jag har svårt att se. Sen är det en prestigeförlust också. som jag tror att det inte är, helt, eh, alltså den är inte förenlig med United. Som klubb. Jag tror inte att han flyttar här innan, så, innan, eh, innan fönstret stänger i Spanien. Och, för Det är Spanien vi pratar om nu. Mm. Utan, eller eller mötes i, i Serie A. Men det tror inte jag sker. Så jag tror att Det snarare att, att Det blir en... Eh, det hade varit en stor prestigeförlust för United. som helhet. Men ser du Mourinho? för att Större delen av kritiken från föregående säsong handlade ju om att spelet var för trögt, och tråkigt och destruktivt. Nu torftigt har man, helt enkelt. Torftigt. Nu har man knappt värvat någonting. Det är väl bara Fred som har kommit in och gått Ett rakt in i elvan. Tror du att Mourinho kan förändra det här United eller kommer det se ut på samma sätt som i fjol? Eh, nej, det tror jag inte att han förändrar. De kommer spela på samma sätt. Han har ju, om inte han tar, i, tar in någon under sig som får stort utrymme så har inte Mourinho någonsin haft ett lag som spelar en flödande fotboll. Och för 15 år sedan när han slog igenom så, så räckte det med att ha en, ha en bra organisation. Se till att spelarna var i fickorna för bollen och låta den kvaliteter kvaliteten sköta resten. Det räcker inte idag för att vinna. Du måste nästan ha en egen idé. och det är ju, det är ju väldigt tydligt att de lag som går bra ändå har, oftast har, en, mycket, de har spel med en stor plats och de har, hjälper, hjälper spelarna att ta rätt beslut genom rörelser och träning. Och det ser vi inte hos Mourinhos lag. Eh, Men det, det, det är det ett bra lag han har. Med rätt spelartyper som kommer in och rätt åker ut, så kan han fortfarande säkerligen kunna vinna en liga. Helt klart är att Poubaix inte är den typen för honom just nu. Det är en konditionskurs som inte kommer att lösa det. Släpper de Poubaix, det är ju att, att United sätter sig starkt i Mourinhos eh, sida. Mm. Det tror jag. Eller Mourinho-båten, för att ta en, ett Gusten Dahlin-uttryck. Mm. <laughs> eh, ni som minns hur det såg ut för ett år sedan vet ju att United började urstarkt i ligan. Hur tror du man ser på en sån här match? Brighton borta i andra omgången. Är det bara att gå dit och köra över dem? Eller kan det vara ett läge där Mourinho kanske är nöjd med ett kryss? Nej, det tror jag inte. Han är. Och Brighton är ett lag som de ska slå. Brighton är ett lag Brighton De har inga resurser och har ju inte kunnat förändra. Det skulle vara någon. De har ju värvat friskt, men det är, väldigt, eh, spe, det är många spelare där som man, som man inte riktigt vet så mycket om. Det kommer ändå handla om Glenn Murray i år? Det är ju så Startälvan var i första omgången. Man växa ska ju nya spela tid. Men det, det är ett problem Brighton kommer ha. Om ingen blommar ut rejält under säsongen, och de här vilket kanske är så kommer Brighton att få slåss med överlevnad. För jag tror att inte överlevnad. Föregående som räckte det för flera lag att bara var bra defensivt. Jag tror inte det kommer räcka i år. Mm. Och det vet någon om med Brighton. i år Den övraste, Eller övraste, Men Den fördelen de hade av som nykomling, och på både sin egen sida och motståndarnas sida den är borta i år. Så Brighton får det tufft. Så United ska åka vinna den här. Men United kan ju vinna den här. Jag menar vilket säger United? United är ett tidigt mål. Brighton måste upp. Lukaku springer in lite ytter. Det kan, det kan ju bli 4-0 till United i en sån här match. Utan att de för den delen har löst sina långsiktiga spelproblem. Liksom. Så att eh, allt annat än tvåa är, är en skräll. Och, eh. och det här är också en sån här match i och med att den också är högst upp på kupongen. Tittar man längre ner så behöver man ju sina tecken där. Det är en sund tvåa bara för att spara lite garderingar. Noah har verkligen bränt den här. Men det är en riktig här, såklart, om den går in. Ja, Det får man verkligen säga. Mm. Eh, jag är lite nyfiken, bara, Martin. Kort. Eh, mm. Victor Nilsson Lindelöf. Mm. Eh, ser du honom ta en ordinarie tröja eller tror du att Mourinho kommer fortsätta med sitt eviga roterande på mittbackspositionerna? Jag tror ju att han kommer rotera, fortsatt. Dels för så mycket matcher, Det tror jag inte att han... Jag tror också vi kan hänga på vilka som är skador för övrigt såklart. Dels för konkurrensen och dels för att vad han passar bra med. Alla har ju från början påtalat att han passar bra med Baj. Det är en bra combo de två. Där Lindelöfs brist på fysik, inte att han inte liksom... Man spelar ju en annan typ av fotboll. Den växer upp av att du har en spelare som har monsterfysik. Mm. Om inte, och inte är och bra att spela av en lite mer slipad spelare. En lite lugnare spelare än någon hafsig Eller någon Jones som spelar samma typ av fysiska spel. Liksom, eller åt det hållet. Så det hänger nog lite på det. Men jag tror också fortsatt att det kommer roteras. Det är mycket matcher för United. Och, och sen, men Victor Nilsson Lindelöf kommer att spela många matcher United i Sen när man är första valet, när alla är tillgängliga i de bästa matcherna. Det vet jag inte. Men han kommer säkert göra 40 matcher under hela säsongen. Ja, Vi får se om Lindelöf startar borta mot Brighton och ifall United kan förära det där favoritskapet med en tvåa. Vi rör oss till Italien, Milano och San Siro där det är serialpremiär för Milan hemma mot Genoa. Och Det är såklart att man måste börja i bortalagets ände. Genoa som har drabbats otroligt hårt av brokatastrofen här tidigare i veckan. Eh, fotboll känns ju såklart sekundärt sån, såna här dagar. Eh, du som har eh, både kopplingar och historik i Italien hur påverkar såna här saker fotbollen och laget? Alltså det, det, är ju, det är ju samma form av effekt i, i Sverige också, jag påstår, att det blir påstå. Man, man sluter sig som grupp. Det finns ju... Lagmässigt så, så blir ju alltid sånt här... Det stärker en grupp oftast. Liksom, eller allt. Det är ju sjukt. Den här bron, det är ingen liten bro. Jag har på den här många gånger. Alltså. Det, det är inte så att man... Alltså, fy fan, åker, så alltså, Det är ju... Mm. Nej, jag kan inte föreställa mig. Liksom hur, nej, Det är verkligen en vidig grej. Um, så Genoa är ju drabbade, drabbade av det som stad. Det kommer på ett sätt påverka laget. Summa summarum tror jag inte att det påverkar deras prestation på sin sida. Folk kommer att åka dit och inte vara helt hundra må bra. Å andra sidan så kanske de istället då sätter saker i perspektiv och presterar på ett annat sätt bättre. Så, så det, det är väldigt, väldigt individuellt. Det är svårt att säga att det har någon om det blir positivt eller negativt på själva prestationen. Jag tror att det blir ungefär samma. Bortsett det är mycket, mycket tragiska här. Hur ser du på Genoa anno 18-19? Ja, det är svårt. Och, och, alltså, de, har, de har ju inte de här lagen som, som kan komma från 8 till 15 16 plats. Det är ju rätt jämnt många av de här lagen i Italien. Vi hoppas ju för Oskar Hillemarks skull att, att, han, dels att han får spela fortsatt mycket. Men han fick ett bra förtroende i vår. Vår alltså var bra. De hade ju en, de hade både en bra och en dålig trend. Men det, ändå tycker jag att det, det blev spelmässigt en stabilare lag under våren. Och kan de fortsätta för det. på den vägen, så har de chanser att bli på övre halvan. Men det är ju otroligt hård konkurrens. I den här matchen så ger vi dem alla väldigt liten chans. Mot Till och med Christian är överens. Ja exakt. Ja, men Milan har gjort ett bra fönster. Uh. Alltså, Milans sommar Skulle jag säga är anmärkningsvärd. Man uh. går från att bannas från Europa League och har problem ekonomiskt och knappt en spelare in till att lösa i in. Det snackas om Sergej Milinkovic savic och Helt plötsligt så är Europa League-platsen tillbaka och Milan mår bra. Man lyfter in Maldini, Kaklar, och in Leonardo är tillbaka. Gattuso är redan på plats. Alltså, helt plötsligt så känns ju Milan... Mycket mycket bättre, och större och starkare och med fler verktyg i lådan än i fjol. Verkligen. Som sagt, Jag hörde till de här som var extremt kritiska till deras fönster förra året. De fick väldigt bra men har Många som var väldigt lyriska. om Det Jag tycker det var ett skitfönster förra året. Det här är ett superfönster. Varken med små medel har de verkligen förstärkt laget på rätt positioner, med rätt typer. Jag, jag tyckte att gå in blev ledig för att de köpte Ronaldo. Men ändå att lösa det på ett bra sätt det känns väldigt vettigt. Ehm, och det är ju någonting visst när du ser Leonardo och bredvid Maldini bredvid träningsplanen. Ehm, det ser de ju väldigt välklädda och propra ut, minst sagt. Men det är ju något liksom, nostalgiskt och det är ju egentligen ofattbart att det inte har skett tidigare. På många vis. Sen säger jag inte att Maldini kommer bli bra i den roll han har. Men bara själva synen av honom tycker jag är en slags... Så symbol... Symboliken är extremt stark. Sen tycker jag den här elliot fonden Elliot har ju verkligen... Gott förklarat klarhet till klarhet i sitt ägandeskap. Jag är inte förvånad egentligen. Är det någonting riskkapitalister är, kan så är det ju att förstå värdet på tillgångarna. Mm. Eh, och, och, verkligen, och det är kanske därför också jag tror att, det, att de lyckas lösa en extern finansiering på Minkus Det är inte omöjligt. Mm. Men eh, fortfarande långsiktigt. de har ut ett bra fönster. De har ett bra lag. De kommer in som stora favoriter i den här eh, matchen. De har ju en tränare som har satt sin spel sedan tidigare. De har ju fått en sig att jobba. Jag vet fortfarande inte om Rino Gattuso är en fantastisk tränare. Det är en bra ledare, helt säkert, men, är en bra tränare. men det, ändå, det är mycket som är på plats. Och... Men Det här är väl också en match som man också ska, ska visa att man menar allvar? Verkligen. En premiär hemma mot Genoa. Säg vad man vill om att det har varit förändringar och och Bonucci har lämnat. och så vidare. Det finns väl inga ursäkter? för nej. att inte ta tre poäng. Nej, nej, och Bonuccis... Liksom... Ledarskap kommer att saknas. Den attityden, den höjden han har som person. Det kommer saknas. Eh, Kaldara som spelare tycker jag ju defensivt är minst lika bra. Inte lika bra en boll. Eh, om det är nu är han som startar. Det är kanske inte är han som går in direkt. Eh, men sen ska det ju spännande att se. Jag, menar, jag tycker ju att eh, Kessie föll verkligen på plats. Eller Kessi på pl plats under våren här. Eh, och var så bra som jag trodde han skulle vara. Han är ju ändå, låt vara att han är fysiskt välvuxen, och det är kanske är irrelevant jämfört med andra 97 are Men han är ju ändå ung. Liksom. Ta steg till. som har, fått, de har ju liksom fått det här första året att falla plats. Det finns mycket som ser väldigt intressant ut, men du är inne på det. Det är upp till nu. Liksom. Tror du att in förpassar Cutrone till någon slags reserv över hela säsongen? Eller finns det plats för båda? dem? Nej, Cutrone och Iguain kommer inte spela många matcher tillsammans. Kanske gör minuter tillsammans, som jag jagar mål i slutet av matcher. Det är väl egentligen läge för Cotroni att bli utlånad, kan jag tycka. Men, eh, det, eller så här, det är det, för att det är inte... Det är klart att det är bra nog i hans ålder att vara reserv i Milan men givet det han gjorde förra året, ska han fortsätta sin utveckling så behöver han vara ett lag där han liksom, startar. Känslan är att han vägrar gå på utlån. Ja. Han vill ju stanna kvar och kriga för att han vill spela i Ja, det är nåt dumt beslut. Ja, vi får väl se om Cutron blir kvar och ifall Iguain kan leva upp till de förväntningarna. i Milan den här säsongen. Vi tror i alla fall att man bara vinner mot Genoa. Vår sista och tredje snackmatch hämtar vi från Borås där Elfsborg tar sig an Norrköping. Här är ju en mm. på förhand, otroligt spännande match. Mm. Elfsborg slåss ju i den absoluta botten. Och Norrköping har efter två kryss och en förlust senaste tre halkat ganska så långt efter ledande AIK. Alltså, vilket ångestmöte på många sätt. Antingen så ska Pekings guldstrid definitivt ta slut eller så ska Elfsborg ännu mer in i skiten. För första gången i klubbens historia fem raka allsvenska matcher utan att göra mål. för Älvsborg. Alltså, vad är det som händer? Det, är anhör då. Nej. Äh, det får vi se. Nu kommer det en ny in. Jag vet inte om alla blir spelklara. Men det är ju min förhoppning till den här matchen. Men det ska ju inte gå att det här laget presterar så uselt Nej. så dåligt. och gör så lite mål och spelar så märkligt svag anfallsfotboll. Nej. Vi var ju förvånade i våras, sen så kom det ju en eh, liten förändring mot slutet av vårsäsongen. Med sju poäng sista tre där. Och så känner man att ja, men nu kanske Telen har börjat få ordning på grejerna. Mm. Alltså fem raka matcher utan att göra mål. Vad va, va, va är din analys av Älvsborg? Alltså dels, dels tycker jag, om man tar ett långsiktigt till större perspektiv. Så har Älvsborg har presterat. Men det är Anders Svensson som har den faktorn. Det är det ju inget tvivel om. Liksom. De är ju inte en klubb. Så man tittar på deras historia så sammanfaller alla all deras topp Toppplaceringar top med Anders Svensson. Eh, Det var en anomali. Eh, mycket Många har hyllat Stefan Andreasson, men det är ju egentligen bara Anders Svensson som var den faktorn. Sen ska de inte vara så här dåliga och materialt är mycket bättre. Men dels har Jimmy Tillin jobbat hårt med att få in sin filosofi. Och den är ju defensivt orienterad. Den, eller ska jag inte säga, men den, den utgår ändå för att det finns saker på plats i defensiven. Och då har ju några av de här spelarna som har varit de kreativa spelarna, i Yabali, slet ju med att komma till sig rätta i det. Nej. Det är kanske också logiskt att han går på flytt. Vi fick också se hans brister, att han spelar ju en fotboll lite för sig själv. Liksom. Han är grym i det, men när det då ska länkas in i större sammanhang och byggas vidare, då funkar han inte lika bra. Så att, Sen är det ju lite <laughs> det här att, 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 de, har, att, att man ska, de har saknat vissa typer, och Jim Trevins spelar en viss typ av fotboll. Han kanske, då, vilket också är skillnaden. Han kom in i J-Södra en vecka innan seriestart. Men det var ett lag han kände utan och innan. Det här tycker jag kanske att Man får ge honom lite kritik att han har varit lite naiv när han har värderat vissa spelare. Han har provat spela i positioner där jag inte tycker att det har varit så bra. Och där, visst, Den lärdomen måste man dra, men det måste ju kunna gå fortare. Sen är det lite tillfälligheter. Det säga att jag tycker Elfsborg har varit bättre än vad de är. Jag har också en på den här matchen. Mm. Bortamötet till exempel var en... Liksom, det är små marginaler ibland när man vinner och förlorar. Norrköping är bra. Men Elfsborg kan absolut slå dem hemma och med, med rätt typ av spelare in. Men förvärven är ju intressanta. Hur tror du det påverkar Elfsborg som lag att tabelläget är som det är? Alltså, nu är det fyra raka torsk, det är fem matcher utan mål, ett IFK Norrköping kommer på besök. Är det då man lyfter sig? Eller är det, här ett, är det här ett läge av säsongen och tabellen som gör att det är ännu jobbigare? Man har vi, inte varit i den här situationen. Det, nej, och det är ju sagt, det, det, det har liksom, De har trott för mycket på det de har gjort och för lite på Anders del i den. Alltså, det här pratar vi. Nu är han ju tillbaka. och Anders Svensson är ju en grinig jävel. Får man ju säga. Han är ju sjukt trevlig socialt bredvid, men runt fotbollen är han ju... Eh, precis så grinig som man förmodligen måste vara. Så den typen av kravställning, om den har implementerats i laget så lyfter man en sån här match. Då, då tar man med det med sig. Och, och det är ju det enda jag kan säga så här efter att man har slutat. Att jag önskar att någon har stått mig sagt och i mina match och sagt “njut av det här”. För att det här kommer du sakna när du slutar spela. Mm. Den här anspänningsnivån som det är. Att ta det på det positiva sättet, att det är så levande som man är i sådana matcher, det är man inte sen resten av livet. Liksom. Nej. Nej, jag vet att David brukar ju prata om det här att lag som inte brukar tillhöra botten, när de väl hamnar i botten så finns det en stor fara i att hela tiden tänka att ja, men det är väl självklart att det kommer lösa sig över tid. För att vi brukar ju inte vara här nere, vi är mycket bättre än så här, så det här kommer komma av sig självt. Att det gör att man då bara står och trampar och fastnar i det där. Att man måste liksom våga se sig själv i spegeln och säga att nu, nu är vi i botten. Nu handlar det om att, Tycker du att liksom, ja, Elfsborg på någon risk att hamna där? Jag eller? Det är klart de gör, men jag tycker att, alltså, utifrån ser det ut som att de har en sjukdomsutsikt. De nyförvärv de gör. Jag menar, de har tagit in etablerade spelare som inte är för att tjäna pengar, långsiktigt. utan för att lösa en viss situation. Mm. Det tycker jag tyder på det. Eh, och, och det är ju det viktiga, för att då hamnar man i de här... Eh, och inte gör förändringarna, och inte gör förändringarna med kvalitet. Men Obasi kommer ju bli grym för Därför att, eh, Okej, okay, konstgräs är väl en faktor möjligtvis. Då, men hans typ av fotbollsspelare och släppa röra sig. Det är ju precis vad Jimmy Thelin och vill göra. Mm. Så att det, han kommer väl väldigt nyttig för dem. Att, att, att ta in de spelarna som inte bär med sig de andra. De är, de är där på andra sätt och vis, och har kvaliteten att lyfta laget. Då, tycker inte jag att den, då, då är den faran mindre. Kör man på i samma lag tycker jag att, men vi har spelat så bra, då är det, det är extremt farligt. Jag tycker att fall utifrån visar en sjukdomsinsikt. Men då ska man i alla fall ta poäng i en sån här match och allra helst vinna. Och... Det jag är ensam om den ettan. Ja, en riktig rensare internt ifall Elfsborg skulle lösa en trea här. Norrköpings senaste seger kom just mot Elfsborg. Hemma eh, på Östgötaporten för en knapp månad sedan. Sedan dess så är det torsk torskport mot Malmö och två kryss mot Häcken respektive Bayern senast. Du var inne lite på tillfälligheter kring Elfsborg. De här tillfälligheterna, man brukar säga att sådana jämnar ut sig över en säsong. Jag kan tycka att Norrköping hade lite stolpe in under våren. Det var jämna, tajta matcher som man lyckades vinna. Nu är det jämna, tajta matcher där man har varit bra, minst lika bra som motståndarna. I vissa fall bättre, tycker jag. Men man inte har inte fått med sig resultaten. Är det så enkelt? Eller hur ser så, du på Norrköpings lilla dipp här? Du har ju rätt i att det är jämnar ut sig över längden. Men i en enskild match så är det inte prestationen som avgör, utan då är det ju... Men över tid kommer prestationen ut sig. Och det ser vi säkerligen en utjämning av. Jag håller med dig. Eh, sen så är det ju så, så som Norrköping själva kan ju inte prata om att okay, nu går det emot oss. Nu, nu kommer vi inte att vinna. De, de måste ju höja sig helt enkelt. Det är ju bara så. Eh, jag tycker att de i bitar av matchen mot Hammarby var riktigt bra. Eh, och kanske borde ha fått ta ledningen. Då blir det ju en helt annan matchbild eh samtidigt de de samma sitter ju lite då att de heller inte kan sitta och säga alltså fast i andra andra tabellerna men vi spelar bra så det här kommer vara att de måste förstå att de måste spela min här bra vi måste bli bättre vi sa sen och går eh, guldthåget vid eh, förlust eller kryss? Eh, nej det gör det ju inte matematiskt men eh, jag tror <laughs> nej nej men jag tror att jag tror att det är denna gat för dem alltså jag tror inte någon Norrköping vinner guld nej nej Okay. Spännande. då. Alltid härligt när man är lite oense om hur matcherna ska gå. Vi kan väl titta till kupongen i sin helhet. Jag var ju inne tidigt på att det är en knepig rackare. Vilka matcher tycker du är jobbigast? Jag ser att du har lagt in helgardering i Strasbourg. ett igen. där kör jag en helgardering med en gaffel. Ja, nej. jag tycker franska ligan är svår, svår att värdera. såklart. ett igen är ju inte lika bra borta som hemma. Andra omgången. Strasbourg. Hur bra var de? de vann enkelt förra omgången. Då kan man vända på Toulouse-Bordeaux sista matchen. Också väldigt, väldigt svårt. Jag tror att Toulouse ändå är ett väldigt svagt lag i år. Mm. Sen har man ju behövt... Liksom, jag menar, vi vet ju inte. Milan-Genoa. Jag hade gärna kunnat liksom, här, ett kryss där. För att det är roligt att rensa. parma Jätte Jättesvår match och och att spela på. Eh, där jag då har kört min fattigmans eh, kryss istället. Så det, det, eftersom det är första omgången är det väldigt svårt i många ligor. Och Eibar Huesca. Också otroligt svårt att veta. Liksom. Jag tycker just de där matcherna 9-10, Parma-Udinese och Sampdoria-Fiorentina. Mm. Jag har ju två för det känns som där. Alltså, dels i situationen samt Dore, de är ju också ett lag från Genoa. Mm. Eh, Fiorentina har ett ganska ungt lag, man eh, ska in i den här säsongen. jag tror att man är... Man är nog ganska nöjda med att åka ifrån Marassi utan att förlora. Eh, Parma, nykomlingar, tillbaka i Serie A, Udinese. Lite samma visa där. Man har byggt nytt. man kommer in i den här säsongen. Jag tror att den här säsongen. Båda är ganska nöjda med att inte förlora. Men... Det som jag tycker viktar över Sampdoria är ju att, jag tycker att de har gjort ganska bra ersättare till de spelare de har tappat. Och de har ju ändå stommen kvar, de här etablerade äldre spelarna, och jag tror väldigt mycket på Gianpaolo som tränare. Så att, Um, och, och Fiorentina-Pioli är ju ett lag... De är ju för att vara italienskt lag. eller Pioli, som Italiens tränare, är ju en tränare som är lite ojämnare. De spelar väldigt bra ofta, men kanske liksom ojämnar resultaten. Så att, jag därför, är, därför kan de också gå dit och vinna. Såklart. Jag är faktiskt lite förvånad över att jag är ensam med helgardering på GIF tycker den, Det var liksom kupongens typ svårlösta, mest svårlösta... Få upp raden igen. Vad spelar man då där. Nej men den, den är jättesvår, jag håller med. Men vad 17... Kryssen är, är tekniskt i slut och någonstans måste man välja och känner känns ändå som att det, man måste någonstans... Eh, så här, nummer ett, Giffarna är bra Emma Giffarna har bra spel. Mm. Är sånt Linus Halenius glödhet. Exakt, en bra form. Eh, nummer två... Är att häcken är ju fortsatt inte bra på bortaplan. Det konstigt. Alltså där borde vara en match. De är Man kommer från 5-0 mot Djurgården. Och nu med, nu, och det som talar för dig det är att Häcken är mycket bättre än destabilplaceringen. Det är en mm. fantastisk trupp, tycker jag. på pappret i alla fall. Så att, nej, Den är jättesvår. älvsborg det är en etta. Det är inte så att, jag tror att de är favoriter. Jag bara, det är ont om täckande, för det är en väldigt svår rad. Liksom. Ja. Därför är det också lite roligt att se. Det är ju en rad där det potentiellt sett kan bli stora skillnader i utfallen. Jämfört med förra veckan där det var tydligt att vi skulle ha Ja, verkligen. Känslan är att det kan diffa fem rätt mm. mellan den med mm. sämst och den med bäst. Det är därför jag måste nog bara Hans spelade. Han, han slösat på Brighton United. Det känns... Ja, det är girigt. Ja. Men ja, ja, alltså för mig fanns det inget annat än att ha med krysset i Djurgården Kalmar. Nej. Jag såg att du hade... Ja, men det är också lite... Om jag ska välja bort någon så, om, om jag har fel och det går inte så bra för Djurgården så är det, <laughs> det är lättare att ha Det är win Det är lite win-win-känsla win -win -win. på det. Härligt då. Mm. Spelstopp är som vanligt 14.59 på söndag. Ni ser Eurotalk med Martin ja. på måndag igen. Och sen så ses vi nästa vecka igen och snackar upp en ytterligare Europatipsrad. Tack för att ni har kollat. Ha en trevlig helg.